Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi göra ett full face med smink ifrån Dollarstore. Och det var ganska länge sedan vi gjorde det här, men Dollarstore är ju en kedja som har jättemycket väldigt väldigt billigt smink. Och Teknik hade släppt massor av nytt smink och nu tänkte jag, let's do a full face. Så jag hoppas att ni är redo. Jag tänker att vi direkt hoppar in i det här utan några krusiduller. Om några av de här sakerna finns att köpa på internet så länkar jag dem här nedanför. Annars så finns de som sagt att köpa på Dollarstore, let's go. De här grejerna är så billiga, typ 30 spänn liksom, en del, 50 spänn en del. Du vet, vansinnigt billiga. Och är super super taggad, hoppas att ni är det också. Glöm inte bort att prenumerera om du redan gör det. Jag gör skönhetscontent året runt och ni vill inte missa resten av min skönhetscontent. Nu kör vi in hörni. Det som jag har då är, jag har bland annat en sån här pro filter, ni vet, lite Charlotte Tilbury dupe. Vi har en blur jelly, vi har pink powders, vi har kräm blush. Vi har en dupe, vad jag tror är på Hydro Grip serien från Milk Makeup. Vi har ögonskuggor. Gumman har grejer så att säga. Så jag tänker att vi hoppar in. Okej, jag tänker att vi börjar med bryn. Jag har redan testat den här och tycker faktiskt att den här är helt okej. Bra, det här är Technics Brow Fixer och det här är alltså en skulpteringsvax. Tyvärr så hade jag inte kvar, eller hittade i alla fall inte den som jag haft öppen. Så here's a new one. Och det är alltså ett genomskinligt vax. Den är lite blurrig. Så frågan är om just den här har varit lite öppen. För de brukar bli så när man har haft dem öppna en liten stund. Och så tar jag då bara en sån här liten spoolie av något slag. Och jag har som sagt redan testat den här i en tidigare, jag vet inte, Dollarstore eller normalvideo kanske, nej jag vet inte, Dollarstore video är det nog. Och den här är faktiskt rätt bra, om jag får säga så. Det är inte, den håller inte lika länge och om jag är väldigt väldigt svettig, då åker tyvärr brynen ner. Men annars under typ en vanlig dag, arbetsdag, skoldag, du förstår vad jag menar, då sitter den här rätt bra. Så den här måste jag säga, för typ 30 spänn, verkligen värt det. Nej men så den här browfix produkten tycker jag definitivt att ni ska kika in om ni är på Dollarstore, för den här funkar riktigt bra. Okej, ska vi börja med ögonen eller ska vi börja med ansiktet? Jag tror att vi börjar med ögonen idag som vanligt. Det här är ju också en gammal godin, det är 3-in-1 canvasen ifrån Teknik. Det här är färgen, oklart, den finns i några färger i alla fall. Det här är porcelain och jag kommer använda den här som ögonskuggsbas. Den går också utmärkt att använda faktiskt som concealer, eller det är faktiskt mer av en concealer, men den funkar utmärkt att använda som ögonskuggsbas. Och den är faktiskt riktigt trevlig. Den här har jag använt en hel del, även om jag inte har spelat in typ en Dollarstore video eller så. Den är riktigt, riktigt nice, finns inte i svinmånga färger. Och det är väl liksom den största negativiteten eller vad man ska säga. Men it's really really nice actually. Speciellt som en ögonskuggsbas, men också som concealer. Jag har varit iväg någon gång, jag ska bara ha lite mer här på locket. Jag har varit iväg någon gång och haft den här med mig och typ glömt concealer och så. Eller liksom i någon, jag kommer inte ihåg vad vad som hände, detaljerna så att säga. Och då har jag använt den liksom som concealer, som bas, som liksom allting. Och det funkar faktiskt riktigt, riktigt vast. Jag kommer jobba ut det där lite mer. Jag tar bara en foundationborste, för att jag har inte blött svampen än. Jag kom på att jag har ju faktiskt den från La Dollarstore. Hur är ni då? Tycker ni, alltså handlar ni mycket av ert smink på typ så normal Dollarstore och så? De här videorna är alltid så extremt populära. Alltså jag gissar ju att många gör det. Men vad brukar ni handla i så fall? Och vilka kategorier tycker ni liksom är bäst? Och vad kommer ni undan med och så? Det vill jag skitgärna veta i kommentarsfältet. Men den här i alla fall vet jag ju också då. Det är de två sakerna i det här som jag har testat innan tror jag. Men det är bara för att jag ville köra ett full face verkligen. Jag har då Technics Perfection Makeup Sponge. Och det här är en latexfri svamp. Och latexfria svampar kan vara jättebra, det är inte det, men ofta är de ganska hårda. Och det känns den här också, inte jättehård dock. Den är ganska, och det är antingen, alltså det är väldigt väldigt många som är latex allergiska. Så jag tycker det är bra att de är latexfria, det är också lite bättre för kids och så när de sminkar sig. För att man kan ju faktiskt utveckla allergier av kända allergener, och latex är faktiskt en sån. Men den är väldigt hård när den är torr, jag ska blöta den lite snabbt. Okej, den är faktiskt inte så hård nu när jag har blött den, men den är inte heller jättemjuk. Den har också en ganska speciell form, den är typ lite, alltså den är inte riktigt rund utan den är lite kantig typ. Men jag är typ inte arg på det, jag tycker det känns bra, men det pratar vi mer om när vi kommer till basen. Ögonskuggspaletten då, alltså jag är lite osäker på om jag har testat den här innan, men jag har testat den här varianten från Teknik i alla fall. Det är deras Invite Only Pressed Pigment. Och de här paletterna generellt brukar vara rätt bra, speciellt för priset.
Alltså de här är pigmenterade, väldigt prisvärda. Finns i ganska mycket olika färger. Ibland så finns det fler än alltså en andra gången liksom. Men kolla bara vad himla söt. Vi har lite de här skuggorna i mitten här, den röda och typ lite mer rosega är glitter, de andra skimriga är skimmer. Och sen är det matta skuggor. Utöver det så har jag också såna här, såg jag. Det här är Shimmer Glide Cream Eyeshadow Stick. Och det är helt enkelt krämskuggor. Jag skulle vilja testa dem också, men jag kanske får göra det vid sidan om. Och sen kompletterade jag, oj oj oj, kompletterade jag också, här slänger vi saker, med en kajalpenna och en eyeliner. We'll see, we'll see. Jag har i alla fall gjort ögonskuggsbausen. Jag köpte inte massa penslar på dollarstore, för det finns, there's no point. Alltså de är inte speciellt bra. Jag har aldrig testat en bra pensel, tror jag, ifrån dollarstore, det måste jag ändå säga. Med det sagt så har jag en här, och det här är liquid foundation brush. Den ser lite lovande ut, men alltså alla såna här typ kit och sånt som kostar så 150, det går jättebra om du aldrig har använt några andra liksom. Jag tror att jag gör den här först. Jag tänkte att vi skulle göra en liten sexy smoky look. Alltså de här ögonskuggorna är i regel pudriga, så man kan inte bygga upp dem hur mycket som helst. De är inte heller jättepigmenterade, men de är relativt lättjobbade på grund av detta. Det är liksom svårt typ att, du vet, lägga för mycket eller att det ramlar ner mycket och sånt, för att de är liksom helt enkelt inte pigmenterade nog för att typ fucka upp. Det här är den mörkaste i hela paletten, och som ni ser, jag är väldigt väldigt ljus, och som ni ser inte den här jättemörk direkt, utan den här är snarare ganska ljus på mig. Jag skulle klassat det här som en ljusbrun om jag hade liksom beskrivit den för er. Jag tar en stor fluffig pensel, det här är ju en favorit i Sigma E 40. It's the best. Älskar. Och jag bländar på. Ja, de är ju inte pigmenterade. Jag går vidare här, jag tar den här tror jag. Ska jag se. Och bygger upp den lite längre upp. Den ser precis likadan ut. I pannen så ser det lite annorlunda ut, men på min hud. Och som sagt, jag har den ljusaste huden typ. Ja, nu har jag väl kanske lite färg för som man är, men den här paletten var inte så mycket att hänga i granen. Som sagt, om du verkligen bara vill ha något jätte, du vet, såhär bara, åh, brunt i globskuggan typ, alltså den här liksom, ni vet, den här stället på ögat, då kan ni absolut köra den här. Men det här är liksom ingenting att hänga i granen direkt. Ska bara se här. Skimmerna ser ganska fina ut. Jag kanske lägger ett skimmer över. Jag känner mig inte så taggad på den här paletten alltså. Jag kände för att vara en snatched girl idag. Så jag vill inte göra något så här, du vet, jag ska lägga på massa här, tjushu. Men jag vet inte, vi får se. Det här är i alla fall Shimmer Glide Cream Eyeshadow Stick. Och det här är i färgen, färgen oklart. Jo, Bronze Age. Den tar vi. Okej, okay, jag målar här inne. Det händer ingenting. Alltså dollarstore, vad händer? Jag vill säga att jag har haft sån jävla tur i de här videorna. Ser ni? Jag målar liksom, jag ska bara se om jag kan värma upp den lite på handen först. Det syns inte ens att det är ett skimmer på locket, ser ni? Den är lika matt på locket som, fast den är väldigt lätt att blända. Den är lika matt på mina lock som de där matta ögonskuggorna var, men otroligt lätt att jobba med. Och superfin ton, men den är ju inte skimrig. Det här är ju en perfekt vardagspenna. Om ni är typen som vet, har lite så brunt på locket, lite mascara out the door, då kommer ni tycka om den här. Men jag skulle aldrig ta energin och använda sån här produkt när de är så otroligt lite pigmenterade och skimriga. Alltså, simply would not. Jag tar lite, jag tar samma pensel som jag använde först fast andra sidan. Sen tror jag att jag tar lite av den här. Bronsig kanske. Se om vi kan få något mer. Titta här. Här blev det lite mer liksom. Här händer det ju någonting mer. Ja, det här var ju fin. Skimriga skuggor vill jag säga är lättare att göra fina när de är billiga än matta skuggor. Och här tycker jag att det är ett så otroligt bevis på det. Det här är ju inte, det här är inte fult. Alltså det här är ju en otroligt simpel sotning, och det är inte fult, men det är inte heller, it's not my best work,
Och jag känner typ att jag lägger inte mer energi på en ögonskuggspalett som jag inte tycker om. Men det sagt, du vet, den här skimriga, du vet, över en look. Nu känner inte jag att jag har glitter-viben igång. Men kolla liksom glitter när man bara, åh, älskar. Och de här paletterna är ju, jag förstår ju det, löjligt, löjligt billiga. Men gumman har bättre saker att göra. Vi slänger väl på i alla fall lite eyeliner. Det här är deras skinny liner. Frågan är om jag får upp den här bara, ge mig en sekund. Det här har jag tänkt på innan, varför heter den här skinny? Den här är så jävla inte skinny när den bara finns. Men vi kör i alla fall en eyeliner. Och du vet, det är det bästa jag vet. En riktigt fräsch liner är svårslaget. Det här är en eyeliner som är bra. Jag har som sagt testat den innan. Den är bra, den är effektiv. Problemet är bara när det är en sån här liten fälttipp som det heter, alltså en liten svamp längst ut och inte hårstrån. Sekunden du råkar böja till tippen lite eller så är det kört. Och den här kommer också torka ut hella fort. Med andra ord, ska du ha en bra eyeliner, för det är en bra eyeliner, den sitter fint och så. Ska du ha en bra eyeliner en kort stund, då tycker jag att du ska köpa den här. För som ni ser är den otroligt lätt att jobba med. Jag behöver bara svep och svep. Och sen fyller jag ju då i liksom själva hålet som jag lämnade behind. Men den kommer torka ut så jävla fort. I'm just saying. Nu gör jag det andra. Jag insåg ju nu att jag inte körde någon mascara alls, eller? Har jag något hemma? Jag hade ingen mascara från Dollar Store. Jag bommade på den, så jag kör bara Cloud mascaran ifrån Sweet som jag håller på testar ut. Kan säga att det är en riktigt bra mascara. Okej, ifrån Teknik också då, så har jag de här fransarna som var nya. Det här är en halvfrans. Väldigt stora förpackningar för en liten jävla halvfrans. Och det här är en halvfrans och några så här, vad ska man säga? Ser ni, typ så här små grejer. Men jag tror faktiskt att jag tar den här. För att jag känner för en relativt liten frans. Och det finns alltid lim med de här, tror jag. Jajamän. Men jag är väldigt känslig mot lim och har alltid varit. Så jag använder mitt vanliga franslim som jag alltid använder. Så här ser de alltså ut. Vi ska se om ni får någon fokus när mina ögon försvinner. Så här ser alltså fransen ut. It is quite small. And that's how I like it these days. De här heter alltså Half Lash Custom Lash. Så vi applicerar dem på, och så tar jag då det vanliga gröna duo franslimmet då. Och så kommer det här vara mycket, jag mjukar upp de här lite för de här brukar vara ganska hårda. De här kommer antagligen vara ganska lätta att applicera idag eftersom vi har en eyeliner. Det är alltid lättare att kamouflera fransen då. Okej, det viktigaste med lösögonfransar, oavsett om de är långa eller korta eller böjda lite dit, det är att den fäster i ytterkant utan att gå för långt ner. Alltså om du följer hela formen, då blir det liksom att den går neråt. Så du ska avsluta precis där sista fransen är, som inte går neråt, om ni förstår. När den kopplar emot, för att annars så ser man liksom droopy ut. Så börjar jag alltid med att lägga dit den. Och sen fäster jag då alltid kanterna först. Nu är det här en halv frans, så att den fäster sig ganska korrekt ändå. Okej, det här fransen. Vet ni varför jag, alltså jag tycker att den ser fin ut, men jag ska visa bara vad jag menar. Det här bandet är väldigt, väldigt hårt. Och det gör att den liksom, om jag fäster den på ena sidan, då puttar den andra upp. Så man måste mycket mer än vad jag gjorde mjuka upp bandet så här. Och det sliter på fransen, och ibland så går de av. Så sådana här väldigt, väldigt billiga fransar, inte egentligen min grej. Jag ska se om jag kan få den här att funka, om jag kan mjuka upp den lite. Men det blir liksom väldigt, väldigt svårt att applicera en sån här frans. Det är därför också det är viktigt att investera. Om man börjar öva frans så kan det vara viktigt att investera lite mer pengar. Man behöver inte lägga jättemycket mer. De här var inte skitbilliga, bara billiga. Så det finns, om du bara lägger på kanske, ja men det dubbla eller 30 spänn, du vet så, till, då kommer du att ha en mycket, mycket lättare frans att jobba med. Ni vet, jag älskar till exempel Depends, de kostar 99 och är ofta, förresten de kostar 79 eller 99 och de är väldigt ofta på typ så kampanj överallt eller rabattkod eller så. Så att de blir liksom inte så mycket dyrare. Och de är fantastiska i kvallen, så nu får jag sitta här liksom och mjuka upp kanterna så att de faktiskt går att fästa. För att det är inte alltid säkert att det går. Och så se till att fransen, limmet är överallt då. Då gör vi försök nummer två.
Ja, betydligt bättre. Dock fortfarande rätt styv alltså, i bandet. Alltså de här kommer att, ja, sitter hela rakt på ögat. Det är mer eller mindre skulle jag säga, den här halvfransen är värre än de jag testat från Teknik innan. För jag kan typ inte böja ner den. Nu när jag har eyeliner så tror jag att jag kan typ komma undan med den lite grann. Men hade jag inte haft någon eyeliner då hade jag typ inte kommit undan med det. Jag ska se hur det ser ut när den har limmats fast ordentligt helt. Men själva fransen i sig är väldigt fin om man tittar på själva stråna. Men som sagt, jag tror att många av er kommer att bli absolut tokiga om det här är första fransen ni någonsin sätter på. Är ni också ovana att sätta på fransar rekommenderar jag inte att ni har en vass pincett vid ögat, utan använder en sån här, ni vet, typ fransapplikator som är mjuk så att ni inte petar er i ögat. Jag borde egentligen inte använda en pincett, men jag tycker att jag är van nog att göra er ute. Men ja, nu är den på. Jag ska låta den här torka lite innan jag, ja, innan jag liksom avgör. Men som sagt, svåra att sätta på, men väldigt fina nu när de väl är på. Faktiskt helt otroliga nu när de är på, måste jag säga. Alltså jag ser inte exakt överifrån eftersom jag har eyelinern om de sitter så att det ser wonky ut, men det ser inget konstigt ut från mitt håll. Och de har en så himla fin längd och sparseness, alltså ni vet hur täta de är. Åh, vad jättefina! Lite mer jobb än vad jag tycker om, men fina. Okej, nu kommer vi då till basgrejer. Och jag har ju då lite olika saker. Bland annat då så har jag en Blur Jelly silikonfri primer. Den här ska alltså blurra lite och matta ner. Sen har jag motsatsen som är en Pro Filter. Det här är alltså en Hollywood Flawless Filter Dupe. Det är alltså en flytande highlighter med eller mindre till ansiktet. Det är det jag har i under. Sen har jag, oj oj oj, sen har jag lite krämprodukter ovanpå. Sen har jag också en skin tint luminizer. Jag vet inte om det här är en skin tint, alltså som ska täcka lite, men jag har ändå oavsett en foundation. Men jag tror att vi börjar i de här två stegen. Och jag är ju då som ni vet väldigt väldigt torr och har varit väldigt väldigt torr hela mitt liv. Men jag blir också, åh, oh, that looks nasty. Luktar ingenting. Men, oj, jag har svart på fingret från mascaran. Jag ska bara torka av på min lilla handduk här i knät. Jag tar lite grann, jag vet inte hur mycket jag ska ha. Nej, men jag är ju då väldigt, väldigt torr, men jag blir väldigt svettig och framförallt väldigt glansig så här på somrarna, på näsa, här i T-zonen. Så jag tänker att jag lägger lite och ser hur den är och hur den upplevs. Den är mycket, mycket lättare än de flesta sådana här produkter på marknaden. Det står ju att den är silikonfri. Och det tycker jag verkligen att känns också. Den känns inte, det är ett så här smoothing och sånt. Och det gillar ju väldigt många. Framförallt så håller det ofta borta väldigt mycket typ så här svett och sånt. Om jag ska vara ärlig. Silikonfri primer. Fick jag ingen mer information? Create a smooth and matte base. Cooling sensation when applied. Ja, det tycker jag att den har. Ärligt talat, den känns väldigt bra. Jag vet inte om jag tycker att jag är så matt dock. Alltså nu gör det inte så mycket. Jag filmar idag och sen ska jag sitta vid datorn och så. Så det är inte så att jag behöver mattheten. Men jag upplever inte att jag är matt alls i T-zonen där applicerade den. Jag kan inte heller säga om en primer om jag, om den får sminket att hålla så. Så jag kanske får återkomma, det är inte nej. Men det är inte heller en ja än. Pro Filter, det är alltså en multi-use complexion enhancer. Det är alltså, oj då, den här var lite orange. Det är fair ändå. Det här är alltså en så kallad dupe. Ah. På Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter. Och jag kommer applicera den på samma sätt som jag använder Hollywood Flawless Filter. Alltså typ mer som en primer liksom. En del använder den här som foundation. En del, jag kommer ta upp den här borsten också. Den heter Liquid Foundation Brush. En del gillar att använda den här som, eller Hollywood Flawless då som, oj, den såg inte alls ut som på kartongen. Jo, kanske. Den kändes faktiskt riktigt vass.
Wow, ja vi får se. En del använder den här, en sån här typ av produkt som highlighter. En del använder den som primer. En del gillar blanda i den i sin foundation. En del har den istället för foundation. Det finns verkligen ingenting rätt. Det är inte en foundation. Det är en illuminating product, alltså en highlighter. Det är vad kategorin är. Men originalet har ju då lite täckning och olika färger så, som man skulle tänka sig att om man gillar att se så här lystrig ut. Ursäkta, men den är fett lik Charlotte Tilbury Flawless faktiskt. Nej, men om man gillar att vara så här lystrig och så, då kommer man ju gilla att använda den här som foundation. Men personligen tycker jag att även originalet är lite för glittrig liksom, för att använda över hela ansiktet utan någonting över. Även om du lägger typ så concealer och hit och dit, så tycker jag fortfarande att den blir det. Jag måste dock säga att den här är sjukt lik Hollywood Flawless Filter. Det här kan vara alla märken i hela jävla världen har släppt en dupe på den, eftersom det är en så sjukt viral produkt. Men jag måste säga att det här är nog den som kommer allra närmast. Den är lite glittrigare. I det syftet som jag ska använda den under min foundation så här, då kommer jag typ inte märka det. Så personligen så tycker jag att det är lugnt. Men det är verkligen personlig preferens. Om du dock ska använda den som en egen, vad ska man säga, som en foundation liksom, då tror jag inte att du kommer tycka om den här lika mycket som Hollywood Flawless. Men jag måste säga att den är riktigt, riktigt vass. Jag gillar också den här penseln riktigt mycket. Väldigt otippat tycker jag. Men vi får se helt enkelt. Så den är 100% en positiv. Jag kan ju inte säga helt säkert klart, men en riktigt bra dupe. Speciellt med tanke på att den här kostar typ en tiondel av Makeup Flawless Hollywood Filter, menar jag. Den här Skin Luminizer då är lite oklart om det är liksom en highlighter liksom, eller en okej. Det här är nog lite, det här är nog lite samma grej du vet, typ som Hollywood Flawless. Man kan använda den på, i, under, runt foundation liksom. Så jag tror inte att vi testar den här, för att jag har ju Hollywood Flawless. Men jag sparar den här till en annan Dollar Store haul, om ni, eller Dollar Store testa video, om det är så att ni vill se en. Men det här är i alla fall det som jag är mest taggad på av alltihop. Jag hoppas att färgen är ok i alla fall. Det här är Technics Luminous Glow Demi Matte Foundation. Känner ni igen förpackningen? Ja, den är ju hella lik typ Sheer Glow, eller alltså NARS liksom, eller då min absoluta favorit Light Reflecting Foundation. Men jag vet inte om den är det eller inte. Det är en liten pump. Ska se, jag tror att den här kommer vara lite ljus. Åh, den luktar inte lika äckligt som Technics Foundations brukar göra. De brukar lukta så riktigt, ni vet, vad ska man säga, hustvätt liksom. Den här luktar mer Nivea. Okej, det ringde på dun här, så har det blivit lite batshit crazy for a while. Men nu fortsätter jag blända. Jag hoppas att den inte har torkat ner för mycket. Alltså den här är, oj oj oj, den här är jättefin. Inte för att vara sån, men har teknik steppat upp eller? Alltså jag kan säga, är det någonting, jag har gjort så många dollarstore-videor genom åren, men alltså baserna har ju inte varit några höjdare. Alla har inte varit katastrof, men för det här priset alltså, helt sjukt fint. Alltså, ja, jag ska blanda ut den klart så ska vi se hur den ser ut. Men alltså det är ingen Sheer Glow eller Light Reflecting Dupe, men den är jävla fin ändå måste jag säga. Vi ska se, jag jobbar ut den med den här penseln som jag också för övrigt gillar väldigt mycket. Sen tror jag att vi går in med svampen för att verkligen trycka in allting i huden, men också att ta bort allt överflöd. Kom ihåg nu när ni tittar på lystret att jag också har en flytande highlighter i hela ansiktet. Så om ni skulle använda den här produkten utan Hollywood Flawless Filter Dupen, då kommer ni inte få riktigt samma lyster. Alltså jag vill inte vara den som är den, men det är inte jättefin eller? Alltså gud, vad betalade, vad kostade den här på dollarstor liksom? Oh my goodness. Den är ganska tung. Alltså jag vill bara säga det, att man måste typ gilla att se sminkad ut, inte den här no makeup, makeup look grejen. Jag tycker inte att jag tog så mycket, jag tog ungefär 2 pumpar. Och jag tycker inte att det var så farligt mycket, men den ser lite tung ut. Alltså lite liksom, vad ska man säga,
kakig är fel ord, för det tycker jag inte att den gör. Men risken finns väl att den blir kakig under dagen. Men alltså det här är lätt, utan tvekan den bästa foundationen som jag har testat ifrån Teknik någon gång. Det kan jag nog säga med ganska stor övertygelse. Och den är jättefin. Jättefin. Det här blev ju mycket bättre än kaoset på ögonen. Svin, bra, okej. Concealern då är Techniques Way Awake Matte Concealer. Contains caffeine. Och om jag inte sa det så, det här var då i porcelain. Och det här, den här heter Light with Golden Undertones. Oj, vad tunn den var. Fin applikator också. Jag ska se vad det blir av det. Okej, jag lägger ungefär så. Visar det hur den såg ut ordentligt. Ja, den ser ut så i alla fall. Tar vi lilla svampen. Den här står att den är matt, så jag vill jobba ganska fort. Aj. Den här har typ ingen täckning. Nej. Hela inte. Högt och lågt. Idag. Lilla dollar store. Nej. Den här var inte fin. Våga nu inte förstöra min bas. Jag har rört ägg. Jag undrar om jag ska ta lite av den här som jag vet att jag tycker om. Jag ska bara... Det här är ju, jag vill bara säga att det här lär jag mig aldrig. Min lösning på alla problem när det kommer till smink är, lägg på lite till. Och det vet du vad, det är typ aldrig lösningen. Det är typ den sämsta lösningen. Jag gillar inte den här svampen heller. Eller alltså, den här är inte dålig. Är det den här svampen eller ingen svamp, så väljer jag den här svampen. Men den tar in väldigt, väldigt mycket produkt och den är ganska hård. Men har jag ingen annan svamp, då tar jag absolut den här, inga problem. Men har jag en annan att välja på, så väljer jag någon annan. Mm. Concealern, absolut inte för mig. Ingen täckning och väldigt torkad, den är löjligt fort. Så att den kommer liksom bli fläckig och kakig. Nej, nej, nej. Okej, okay, så bra, så bra. Jag har ett setting powder, men jag har krämprodukter förresten, så jag bara fortsätter vidare. Den här har legat i mitt skåp ganska länge. Så de andra sakerna är liksom från Dollarstore nu. Allt andra, men den här har legat i mitt skåp ganska länge. För att jag tänker att någon gång ska jag testa den som en cream contour. Men jag antar att de fortfarande har den här. Men det här är alltså Techniques Foundation Stick i färgen Honey. Och jag tänker att jag använder den här idag. Alltså det blir inte världens starkaste bronzer. Och speciellt inte i lamporna tror jag. Men i verkligheten så tror jag att det blir tillräckligt. Det är väldigt svårt ibland att hitta en väldigt ljus bronzer. Men jag vill också säga det, att det här är alltså deras mörkaste färg på foundation sticket. Och det är ju ganska kaos. Det här är faktiskt en jättefin bronzerfärg på mig. Speciellt när jag är mitt allra, allra blekaste, så skulle jag säga att den här faktiskt är riktigt, riktigt fin bronzerfärg. Men vanligtvis hade jag nog haft den lite mörkare ändå. Jag gillar nog ändå att se ganska sminkad ut, men alltså det var en fin bronzerfärg ändå. Väldigt lätt att blända över på den här foundationen. Gud, jag ser så glowy ut nu. Jag ser så fräsch ut, inte för att vara sån. Men hade någon träffat mig på stan nu och varit typ så, aha gud, du vet, de hade aldrig... Varför skulle de säga så? Åh gud, nej men du vet, ingen hade någonsin tänkt på att mitt smink nu bara... Det är fullface dollar store. Alltså den nivån är vi på. Ögonskuggan är lite mesig, men det finns jättedyra ögonskuggor som är skitmesiga. Och basen ser riktigt, riktigt vass ut, måste jag säga. Alltså verkligen. De här är jag så taggade på. Det här är mitt andra mest taggade. Det här är blush stick ifrån Teknik, och det är deras glowy blush stick. Och jag tänker använda båda. De har också lite lyster i sig. Då kommer jag ta det mörkaste. Åh jävlar vad det där är mörkaste. Vet du vad jag tror jag gör så här? Jag värmer upp det på handen. Där får vi mer pigment. Och sen bländar jag med svampen. Okej, fint. Oj vad fint. Okej, jag ska börja göra lite mer. Det var svårt att lägga rakt uppe på basen. För den var liksom lite hård. Men det kan ha varit att den var helt ny också. Jag värmer upp den på handen. Oj vad fint. Väldigt pigmenterad, Lord have mercy. Eller, jag tror att jag kan blanda ut den. Men vid första applikation, luktar så crayon, krita. Okej, okay, fin. Jag kör direkt uppe på det här. Så kör jag lite utav den ljusaste. Gud, de var så lika, kolla på skrikigheten.
Jag tar den och tar den lite högre upp här. Så att jag får lite ombre vibe. Är ni med? Varför frågar jag er alltid frågor som bara, är ni med, bubbsar? För att ni kan ju inte svara mig ändå. Herregud. Kolla det här, vad fint. Okej. Wow. För det är priset. Okej, jag hoppas att de släpper den här i fler färger. De här var jättefina. Alltså verkligen. Jättefina. Väldigt pigmenterade. Nu har jag verkligen blandat ut dem mycket. Jättefina att jobba med. Jättelätt att jobba med. I love that. Det här är highlighter wanden som jag nu kommer lägga lite ovanför. För att jag vill ju såklart också ha lite highlighter. Det här är ju en sån här produkt som alla verkar älska. Och kolla bara. Åh, gumman! Jag kommer nog få lägga lite mer här lite sen kanske. Det beror på hur jag sätter mina underögon, men... Wow! Vilken baus! Just nu så ser jag hela glansig ut. Alltså jag kommer behöva... Gumman kommer behöva sätta saker. Vanligtvis så brukar jag använda en liten puff. Men jag har ingen ren här. Jo, jag har Sensai-puffen. Det är inte dollarstock jag säger. Oh, det kanske ligger en puff här i förresten. Nej, sån tur hade vi inte. Det här är i alla fall Pink Perfector Brightening Setting Powder. Jag har redan testat ett sånt här brightening powder ifrån Technic. Men det är inte det här. Och jag vet inte om de har gjort om dem eller om de bara har bytt förpackningarna. Men det var så många i alla fall när det kom. Det var en svart, ett svart lock. Sen bara wow, värsta dupen för Huda Beautys. Oj. För Huda Beautys Pink Blossom Powder. Men jag kan berätta, gud vad det här flyger. Jag kan berätta att det var det inte. Eller alltså, inte skitdålig dupp, men inte en dupp. Okej. Okej, om ni hör min hund skälla nu. Pappa kom nu och han skäller på honom. Men jag har satt mina underögon. Åh, gud vad det här luktar illa. Gud, jag känner inte förrän jag satte det mot mitt ansikte. Men i alla fall, jag... Det är väldigt rosa måste jag säga. Jag kände inte doften förrän jag satte den här mot mitt ansikte. Men alltså, wow. Min hund är så glad nu om ni hör honom skälla. Han är liksom två våningar bort typ. Nej, han är en våning och typ andra sidan huset. Och ändå skäller han igen sig på mig. Han blev så glad att träffa min pappa. Man hade inte sett på några dagar. Men i alla fall, under eye powder, riktigt fint. Ganska rosa måste jag säga. Det är också meningen ju. Inte något galet. Jag tyckte att det var mer galet förrän jag liksom fick in det i huden. Men fint måste jag säga. Bättre än tidigare måste jag också säga. Alla basprodukter hittills har ju varit riktigt fire. Så nu hoppas jag verkligen att misten inte förstör det här. Men kolla nu då innan en gång. Det ser riktigt bra ut. Och misten då som vi har är, det är en sån här duo-faced. Och det är alltså Wake Up and Hydrate Setting Spray. Och den här ska då både, den, alltså den här som de obviously ska dupa är ju Milk Makeups Milk Makeups mist. Jag kan bara få en liten bild av den innan jag sprayar den i ansiktet. Okej, vi försöker att inte få någon annanstans. Väldigt fin mist. Alltså väldigt. Det är väldigt ovanligt i så här billiga förpackningar att misten är bra. Oj, vad mycket produkt det kom ändå. Det kändes typ inte för att den var så himla fin i misten. Okej, jag torkar så återkommer jag. Okej, misten känns riktigt bra också. Jag har dock lite problem med sån här typen av mist. Jag använder inte Milks heller så jättemycket längre. För att det luckrar upp mitt smink lite grann. För att den är så pass oljig liksom. Så mitt tips... Ja, här runt läpparna har det hänt nu. Shit. Så mitt tips när det kommer till en sån här är att inte använda den så här efter sminket. Utan i så fall använda den, jag tar bara lite av concealern och ser om jag kan rätta till det. Är att använda den tidigare i rutinen, förstår du, för att återfukta och sånt. Men som en setting spray så är inte den här typen av mist min favorit. Den här var, shit, den här förstörde typ min bas nu. Okej, jag gillar inte den här. Jag tror att det finns potential att man skulle kunna använda den bra, men typ inte. Läppstift har jag en massa olika.
Jag har, de här har jag testat innan, men det här är Plumping Lip Oil. Och jag har testat lip oilen innan. Sen fanns det också Sheer Tint Lip Oil med både glitter och färg. Sen fanns det nya läppstift och det fanns ett Gloss for Lips, Face och Eyes. Men jag tror ärligt talat att jag vill testa den här som heter Sheer Tint Lip Oil. Åh, det luktar så gott. Okej, okay, vet du vad? Jag måste ta med det som jag har på läpparna först bara. Annars så ser jag död ut eftersom du har lite foundation och sånt på läpparna. Oj. Inte så skön konsistens. Man känner också glitterkornen ganska mycket. Det är en typisk grej för lite billiga läppprodukter tyvärr. För att man kan inte... finare pigment som inte känns på läpparna är för dyra för att kunna hålla ner prislappen så här mycket. Men själva skimret... jättefint, glosset jättefint. Konsistensen på lipoilen, eller vad man ska säga, känns också bra. Det är bara det att glitterpartiklarna känns ganska bra. Men ja, det var mitt full face, hörni. Jag är så varm nu, jag har startat fläkten om ni undrar om det var som var bara låta. Men hörni, det här är mitt full face med sminke från Dollar Store. Inte för att vara sån, men det här måste vara bästa Dollar Store testade smink någonsin. Den här basen ser otrolig ut. Den blev lite sämre nu efter att jag tog setting sprayen. Innan så såg den helt fantastisk ut och jag älskar allting med den här looken. Det blev så himla bra. Jag kommer definitivt testa resterande läppoljor i en annan video eller typ på TikTok eller på shorts eller ja, ni fattar, någonting så. Men alltså jag älskar det här, jag vill jättegärna höra alla era tankar. Vilka tyckte ni var värt det, vilka tyckte ni inte var värt det? Tyckte ni att det var bra, tyckte ni inte det var bra? Vill ni ha fler Dollar Store videor? Ja, det kan vara så att vi kanske har fler i det här temat kommande lite framöver. Men jag hoppas att ni i alla fall har gillat dagens video med Dollar Store sminket. Så syns vi igen i min nästa video. Mwah!